Pam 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 pam. Hej och hjärtligt välkommen till del 4 av Jag spelar LeChuck's Revenge, Monkey Island 2 Special Edition. I förra delen så var Guybrush och hälsade på voodoo-kvinnan. Och då fick han en shoppinglista över vad som behövs för att skapa en voodoo-docka av Largo LeGrand. Great recipes from the International House of Mojo, page 139. Aunt Helen's special voodoo doll mix. Something of the thread, something of the head, something of the body, and something of the dead. Så det är vad som behövs för att göra en voodoo-docka. Så. Jag... Nej, jag tar mig faktiskt till kyrkogården för att få tag på den första delen som behövs för att skapa voodoo-dockan. Och det är Something of the Dead. Warning! Quarantine tomb. Inhabitants died of green tongue fever. Gröntungefeber. Det låter inte så behagligt. It looks like it's been sealed shut. But then again, why would I want to go in there? Det kan man ju faktiskt fråga sig. Stands casual crosses for graves that don't need to dress up. Here lies Hank Plank. Does anybody recognize that name? He didn't have any money on him when he died, and somebody's got to pay for the funeral. Stan. Så Stan. Det namnet känner man ju igen från The Secret of Monkey Island. Here lies Hank Plank. Does anybody recognize that name? He didn't have any money on him when he died, and somebody's got to pay for the funeral. Det var tydligen samma kors. Kanske man kan titta på det då. Here lies Nibbles the dog. He was a bad dog. We're glad he's dead. Så där vilar en hund. Det ligger en hund begraven, kan man säga då, om man vill vara lite lustig. The Ricketts. No trespassing. It looks like it's been sealed shut. Stan's Cozy Crypts. A place to spend eternity, not a fortune. It's locked shut with a big rusty lock. The Quagmires. No trespassing. The Quagmires. Det finns ju en i Family Guy väl som heter Quagmire. Men spelet gjordes innan tv-serien gjordes, så de har nog ingen sammankoppling. It looks like it's been sealed shut. Okej. Så där finns det några gravstenar. Here lie the Gordo brothers, too big for any ship. Let's hope the earth can hold them. Gordo brothers. Jag är inte helt säker, men var det inte de som hade en cirkus i The Secret of Monkey Island? Nej, kanske inte. Jag är osäker där. Here lie the Gordo brothers, too big for any ship. Let's hope the earth can hold them. Jag försökte... Jaha, det är båda. Ja, det är ju bröder som ligger där, så det är två gravstenar där. The Grouts. No trespassing. It looks like it's been sealed shut.
Här finns det en mängd med gravstenar. These spots reserved for our privileged future customers. Jaha, så det är... De används inte. The grave of the unknown pirate. Okej. The grave of the unknown cabin boy. The grave of the unknown drunk guy we found face down in his own vomit on the beach. Okej, så det var okända gravar där alltså. Så, det finns ju några gravstenar här uppe på kullen också. Så, låt oss titta på dem också. Here lies daredevil Jim McDowell. Hand of steel, leg of wood. Jim took every risk he could. A life of action, that was Jim's. Too bad he ran out of limbs. No man commanded Jean-Louis. Not on land and not on water. John did whatever he did please. Until he kissed the gunner's daughter. There once was a girl named Carrie, who thought that she soon should marry. She went into town and flirted around. She didn't get wed, she got buried. Tragisk historia. Eller tragisk limerick var det väl. Det finns en sista gravsten här. Marco Largo Legrand. Hell on sea or sand. The good news is he's dead. The bad news is he bred. Ja. Och vi vet ju vem avkomman är. Hopp. Nu vet jag inte varför det hände, men resume game. I alla fall, det är ju Largo som är antingen son eller barnbarn till den som ligger begravd i den graven. Och man ska ju ha någonting från The Dead för att göra en voodoo-docka. Och som av en händelse så har jag ju en spade där. This is creepy feeling. I'd swear on my grandfather's grave. Something weird is going on. Han kände någonting på sig alltså. Och ja. Nu har jag en benknota där. Gross. Äckligt ja. Jag vet inte om det är köttslamsel eller om det är något tyg som hänger där. Men jag vill inte veta vad det är. Jag antar att det är köttslamsor. Så det är alltså Largo Legrands farfar eller morfar som ligger begravd där. Nice. Så, då har jag den första grejen som behövs för att göra en voodoo-docka av Largo. Då återstår det tre saker. Härnäst så kan jag faktiskt gå till stranden där spelet började. Och här hittar jag en pinne. Nice stick. Mycket fin pinne. Så den vill ju jag ha med mig såklart. Och här vid lägerelden så sitter de två piraterna som Guybrush satt och pratade med i början av spelet. Så låt oss sätta oss ner och samtala med dem. Nice. Nice. Okej. Okay. Nice. Lägerelden kan man inte titta på.
Men man kan väl sätta sig ner på stocken där. He's back! Ever tell you about the time I kicked LeChuck's butt? Look, Guybrush, besides the fact that we'd all rather die than hear that story again, there's another reason you shouldn't go spreading that story around. Largo LeGrand is back on Scab. He used to be LeChuck's right-hand man. You don't want to get Largo on your bad side. Så, nu vet man varför Largo är så fruktad. Tell me about this Largo guy. A two-bit thug. He's nothing but a low-down weasel. So why don't you kick Largo off the island? Well, we would. But he was very close to LeChuck. But LeChuck's gone forever. I heard they never found his body. That's because I blew it into 1,000 pieces. Oh no, not this story again. How's the pirate biz? Horrible. The sailing embargo has all of us pirates landlocked. We can't go about our business. Some of us tried pirating on land, but it just didn't feel right. What's this about an embargo? The Largo embargo. Well, it's not really an embargo. It's a tax on ships coming or going. But it's a huge tax that no captain on this island can afford. Including Dredd. That fool Largo doesn't know when to stop. He can't take more from us than we have. Nej, det är väl så att det är svårt att ta ifrån mer än vad folk har. Any idea where I could hire a ship? You'll need to go to the far side of the island. And there, you'll meet a man named Captain Dredd. Yikes. Sounds intimidating. Not really, once you get to know him. Of course, he can't take you anywhere until Largo lifts his sailing embargo. Ja. Men det kommer ju lösas så småningom när voodoo-dockan är klar. Any marshmallows left? Marshmallows? We don't have any marshmallows. What's that white puffy thing on the end of your stick? It's the stuffing for under my eye patch. We're just sterilizing it. We're pirates, Guybrush, not Girl Scouts. Do you guys know any piratey songs? Sure, Fink here knows a million. Go ahead, Fink. Sing that one about Scab Island. Oh, all right. Well, I'd rather be a pirate on Scab than a Scab on a pirate. And if you listen to me, Gab, I'll tell you why I admire it. Oh, the people are too friendly. The weather's not the best. The lodging's too expensive and Largo's quite a pest. But the thing I like about Scab is what it hasn't got. No mayor or police force and no jail in which to rot. That was beautiful. Ja, säga vad man vill om den sångrösten, men... Så det är jättevackert var det väl egentligen inte. Do you guys know any more piratey songs? Okay, here's one about a pirate, his parrot, and a tragic day at sea. You're not gonna sing Polly the Squawker Lives in Davy Jones' Locker, are you? You know that one always makes me cry. Sorry, Bart. Ja, så det blev inget sjungande av den sången. Do you guys know any more piratey songs? Let me try one. Oh, 100 bottles of beer on the wall. 100 bottles of beer. You take one down. Den gamla klassikern, ja. 99 bottles of beer on the wall. Four. Oh, 4 bottles of beer on the wall. 4 bottles of beer. You take one down, pass it around. 3 bottles of beer on the wall. Låt oss vänta en stund och se vad som händer när han kommer ner till ett.
You take one down, pass it around. 508. 508 det händer. Om du har sett min trailer som väl egentligen inte är så mycket trailer för denna genomspelningen så har du nog säkert tröttnat på denna sången sedan länge. Det har i alla fall jag gjort. Do you guys know any more party songs? Oh, I wish I could party some French with Governor Marley. I'd say to her, voulez-vous. Okay, that's enough. No songs about Governor Marley. Looks like Guybrush is still carrying a torch for the governor. Too bad he can't even talk to her in English. Jag hade gärna hört resten av de sångerna. Do you guys know any more piratey songs? Sorry, Mr. Sensitive. The only other songs I know are dirty ones about Governor Marley. Me too. Men det blir ju ingenting av dem eftersom Guybrush inte vill höra på dem. Well, I'll see you salty dogs later. That reminds me, do we have any weenies left? På tal om weenies. Där finns det Steamin' Weenies. Steamin' Weenies, 20 feet. Så det är en liten korvkiosk där. Rapscallion Steamin' Weenie Hut. Place order here. Looks closed. Men det finns en dörr där. Nice. En fin dörr. This door appears to be locked. Som dessvärre är låst. Kan man gå åt detta hållet? Nej, inte längre än så. Så då får jag gå tillbaka. Och nu ska jag återvända till Boutique. Så. Jag går upp till tvätteriet här. Det finns ju en råtta som springer runt här som tycker om ost. Och så finns det en låda där som jag har stoppat in ostbågar i. Så, nu ska jag använda det snöret. I think it's yo-yo string. Med den pinnen. Nice. I think I'm too clumsy to hold the stick and tie a knot at the same time. Okej, då får jag göra så här, att jag använder pinnen med lådan. That doesn't seem to work. Nej, då gör jag så här, att jag öppnar lådan. Och där finns det ostbågar. Så jag tar pinnen och håller upp lådan med den. Och nu så återstår det att knyta fast snöret i den pinnen. Så där. Då kan jag ta tag i snöret. I think it's yo-yo string. Och dra i den när råttan är där och äter av ostbågarna. Så där, nu har jag fångat råttan. Så det var ju en väldigt fiffig råttfälla.
Nice. Så då ska jag ta råttan. Won't fit in my pocket. Nej. Så jag får öppna lådan och ta råttan sen. Där är ju råttan. Cute little fella. Så där, nu har jag tagit den. Så kan jag återvända till gatan där. Och som du kanske minns så eftersöktes det en ny kock här i baren. Eller krogen eller vad det är. Men tjänsten hade ju redan blivit tillsatt tyvärr. Men det finns sätt att fixa till det på. En tillfångatagen råtta kan faktiskt komma till nytta. Speciellt när man lägger den i en soppa. Think this is a cold soup. Ja, det är bra att soppan är kall. Excuse me, I'm trying to work. Så han är inte direkt pratsam den kocken. Utan han är fullt upptagen med att skala potatis. Så. Nu ska jag ner till baren där. Och innan jag fortsätter så är det ett bra ställe här att avsluta del 4. Så, tack ska du ha för att du tittade.